Ja, om man är sugen på att bli lite inspirerad i helgen så börjar inspirationsdagarna ute på Älvsjömässan här i Stockholm, eller hur Petra? Det handlar om glädje och positivism. Mm. En som föreläser är Nalle Westman som sitter med oss här i soffan. Varmt välkommen. Klapp i dig igen. För jag är en glad skit med hjärtat på rätta stället. Det låter härligt. Men vi ska vara lite allvarliga. Det har inte alltid varit så, Nalle. Nej, för i 15 års tid så var du faktiskt nere i ett djupt mörkt hål. Ja, det var jag. Jag fattar inte, trillar du alltså ner i ett mörkt hål? Men David, det är ju en metafor det här. Nej, jag trillar ner i ett hål. Låda ner i 15 år. Hur överlevde du i detta, Nalle? Alltså, jag hade tur att det droppade vatten från en sten ner i truten på mig. Mm. Och sen så åt jag lite mossa och så hade jag en påse gott och blandat i fickan. Mm. Det var väl bra att du hade det. Jag nådde aldrig den. Så, ni släcker inte lyset här inne? Nej då, absolut inte. Nej, jag vet inte. Du har en illustration här. Ja, jag har ritat en bild av hur det ser ut. Och jag har en glad mun för att har du ett positivt tänkande så är du alltid glad. Mm. Men släck aldrig lyset för att då blir jag fruktansvärt rädd. Det är ju inspiration. Och jag blir aggressiv när jag är rädd. Ja. Men nu är det här för att föreläsa. Ja, det ser jag fakturerar 30 000 på faktura. Mm. Ja, det är bra pengar. Mm. Vad föreläser du om? Ja, det är att jag låg i ett hål då. Det är ju min erfarenhet och det inspirerar folk. Mm. Det är jag och så är det Thomas Fogde och så är det David Lega och så är det han som har bränt sig. Ja. Hur lång är din föreläsning? Nej, jag har inget begrepp om tid. Så det kan bli rätt lång föreläsning? Det kan bli hur långt som helst. Mm. Vi släcker inte lyset. Nej då, det gör vi absolut inte. Nej. Men ditt liv går vidare. Det är mycket liv kvar naturligtvis. Vad vill du göra? Jag har alltid drömt om att väva. Väva? Jobba med händerna. Jag satt ju på nävarna i 15 år så det är roligt att använda dem igen. Mm. Mm. Så det är det och 30 000 på faktura. Ja, det har du sagt. Mm. Så det är det och föredragen som du kommer ägna dig åt nu. Ja, kommer jag göra nu. Tack snälla, Nalle. Vi får aldrig släcka lyset. Nej, det har vi absolut inte. Det ska vara ljust och tryggt och varmt. Mm. Här lyser flitens lampa. Mm. Vi går vidare. Tack så jättemycket, Nalle. Och lycka till på inspirationsdagarna. Mm. Det är jag som tackar.